har bränt mig, när man ser det, i axlarna och ansiktet, inte ansiktet tror jag inte, men jag har bränt mig nog i axlarna. Och vet ni vad, vem fan bryr sig? Thank you brother, thank you my brother. I'm trying right. You're trying? Trying? Show the beard, visa. Look at that mustache. Vegas with your neon flashing and your one-arm bandits crashing all those hopes down the drain. Fever Las Vegas turning day into night time, turning night into daytime. Guess how much dollars I'm gonna have left in 20 spins. 3, 4. $96.60. The one that comes closest, I give you 100 euros. Saddam Hussein. Saddam Hussein. Thank you, Savic. I can't grow here. I can only grow here. But your mustache is ridiculous. Yeah, that's a nice mustache. Goal. I'm going to keep going. Yeah. I think my sash can get there. Go. Just don't. Just let it grow. For sure. And then it's gonna be. Tack så mycket brudar som pratar med dig när du är utomlands i Vegas. Absolut inte. Jag bara så här kastar ut det. Inte för att jag vill det, men jag menar bara att det är så mycket killar konstant vart jag reser. Och det är, alltså, hade jag varit bög så hade jag ju fått. Nej, det är ju inte bögar som kommer fram i och för sig. Det är killar! Straight, förstår du? America, fuck yeah, förstår du? Men alltså, ja, intressant. Det är ju trevligt det med att få komplimanger såklart. Men skägget gör ju alltid succé. Vart fan jag än är. Det, alltså, oh, det vet vi som filmar. Och alltså, ibland han går bakom mig och varannan människa stannar till och bara. Whoa, man, whoa. Klockan är 2. Idag är det UFC-galan. 300. Jävligt kul. Vi snackade precis om det. Kommer köpa lite merch. Alltså typ som kapsen, typ som. Och bara en jacka, bombajacka som är faktiskt jävligt fet. $200 kostar den, men det är fet. Och det är sån här grejer jag försöker få folk att förstå att säga. För det första, varje gång jag går på ett UFC-event eller något event, då köper jag en merch t-shirt bara för att ha den 10 år, 15 år, 20 år. Man vet alltid. Så jag menar, idag letar jag efter någon gammal sån Gucci-dress. Eller Gucci, men alltså, jag kan leta efter någon gammal. Jag var fucking på eBay förra månaden och började söka efter fucking New Kids on the Block fanny pack som de hade på deras världsturné, såhär 88 eller 91 eller vad det var. Man vet inte vad som händer i framtiden. Folk får för sig att köpa saker som mig. Jag får för mig att köpa väldigt konstiga saker väldigt ofta. Och sen är det alltid kul att ha om många år att liksom kolla, 300 är 300, den är ju bara nu. Det är inte så finns fler 300 eller vad det är, utan det är kul att ha en viss gala och 300 är ju den galan to have. Så köper jag några plagg, någonting till mig, någonting kanske jag kan ge bort, någonting kanske vi kan köra giveaway på streamen, Babada, Kick, där kan vi köra det, gå in och kolla där. Och här bredvid är Tau Beach, fucking musik, nightclub, man börjar bli gammal, så det här är bra, det är bra, vi behöver inte gå över dit. Så ikväll blir det faktiskt kul, det är, i och med att det är också 300 så är hela kortet väldigt intressanta matcher. Oftast på UFC-galen ser typ main, typ det man, om det inte är någon specifik match man vill se på de förra matcherna. Men idag är det så jävla, på den här galen är det så jävla mycket bra matcher. Och Rakic bland annat, han är faktiskt sista matchen på prelims, okej, okay, innan main. Så vi kommer väl gå dit lite tidigare.
Och UFC-galerna kan ta många timmar. De kan ta många timmar. Och UFC-galerna är inte gjorda för live-publik. Då menar jag så här produktionsmässigt och vad som händer och vad som sker. Och plats, det händer ingenting. Förutom när match börjar, då kommer den på jumbotronen. Det här är alla UFC-ljudet och så kommer de. That's it. Vi ska dit och kolla på allting, vill jag komma fram. Det kommer bli många timmar där. Många pizzor och hamburgare säkert. Det skiljer från fucking Friends eller Strawberry Arena eller vad fan allting heter, jordgubbar och skit. Och så har du ju bra käk på dem här, eller bra ska vi inte säga. Definitionen av bra, Shake Shack och hamburgare och liksom flottiga pizzor, det är ju bra. Det är gott när man är här i alla fall. Vi har bra biljetter, vi har schyssta biljetter som jag hoppas vi får ut. Lång historia kort. Jag har varit lite fram och tillbaka med vissa saker. Tyvärr kan jag också säga så kommer inte vi kunna filma där. Man får inte ha med sig film, system, kamera, videokamera, mobiltelefon kan de inte säga någonting om. Så vi kommer försöka filma så mycket vi kan från telefon, ja, iPhone. Och sen filma vad? Jag ska filma hela galan liksom. Det är så här. Men lite snuttar här och där. Och så där, så gott som det går. Det blir intressant. Det blir väldigt kul i alla fall att få bevittna UFC 300 som det var igår och få bevittna en fucking invägning eller invägning. Presskonferensen med Masvidal och Nate. For now är det det. Nu ska jag trycka in mig den här jävla ostbrickan och dricka upp med ljus. Vi ses snart alltså. Körda Ghost Lounge. Restless. There you go, hon. Thank you. Thank you. Whoop. Ooh, that's a little bit of ours.
the girl or the who saw me since the last second? From Venice. Fina jävla himlar och grejer. Och det är ingenting som är fake. Vi tog en litet privatjet till Italien och beställde en ciabatta med San Daniel prosciutto och mortadella och färska tomater från Baba Paisanos trädgård. Igår var vi i USA. Igår var vi i Vegas. Galan, UFC 300. Grymt. Jag var alldeles upptagen med att titta på galarna och galarna och matcherna och Instagramma. Och så fick vi inte ha med dig, filmkillen, så det gick inte att filma liksom. Så. Eller man fick inte ha med sig filmkamera heter det. Matcherna igår var ju, alltså, ni som har sett galan. Live på plats var det, lägg till det ni såg på tv plus alltså, ljudpublik och bara stämning och aura. Sjuka matcher, sjuka knockouts, sjuka ronder, sjukt allt. Max Holloway-matchen var ju alltså knockout sista ronden, sista sekunden. Tyvärr så torskade Rakic. Väldigt tråkigt, såklart, för många anledningar. Och istället för att nämna alla anledningar och slå salt i såret så låter vi vara det. Det är bara jävligt tråkigt. Men man lär sig, man går vidare och man kämpar på. Köpte någon jävla t-shirt, allting var ju slut. Alla storlekar, allting var slut. Jävla irriterande, det fanns en jacka som jag ville ha som var helt slut. Men jag ska få ta på det, vänta bara. Eller på mejla, sms med en kille från eBay. Så vi ska vara med ner idag och käka ihjäl oss här med mackar och glass. Jag redan käkade glass i morse. Det har vi frukost i morse. Glass och en jävla bagel med ost och vet du det, ägg och bagel. Kaffe, ägg och bagel. Och spel innan klockan 9 på morgonen. Det är fanas jävla fet kropp. Jävla låtsas båt inomhus. Vi har ju sett det här på TV. Alltså. Det är just $156. Det är alltså nästan 2 lax. För att åka en jävla bananbåt inomhus. Venedig. Jävla idioter. Alltså vem betalar för det där? Alltså. Vi är på uppdrag. Vi är på uppdrag till att hitta en jacka.
en UFC300 jacka, så amerikansk fotbolljacka eller vad fan det heter. Jag fick höra, jag fick nys om att det finns en sån, fast helt annan modell som jag inte sett innan, i en butik här. Jag tror kolla om den finns där eller inte. Jag fick en bild på att den hängde på en docka, men den är kanske slut. Jag vet, jag är ingen aning. Men jag vill verkligen ha den där fucking jackan alltså. Varför? Därför. Så. Markera att jag har plagg som jag har härifrån. Så. Caesars Palace, där inne ska det finnas i någon lokal, någon butik. Så vi går in och kollar på det. Jack-jage. Och så kan vi passa på att spela lite här på slottmaskinerna kanske. Okej, vi har hittat, alltså jackornas mamma. Kör vi? Alltså, på baksidan, i backside, sorry. Alltså, du förstår inte vad det här är. Ja, ja, signature, right? Ja. Så för Jeff Hamiltons signature. Original, vet du det. And bag. Do you have maybe a price tag on it? Somewhere? Alltså, det här är brutalt, alltså. Jag har nu i budgeten spräckt för allt som jag hade till annat. Nu har jag spräckt på det här istället. Alltså, jag sa precis, jag kommer aldrig berätta någonsin vad den här skiten kostar. Alltså, den jackan som jag ville ha, som är den andra, som blir slut på alla merch-grejerna, den kostar $140-170. Den här... Här, kolla. Ser ni vad det kostar, eller? 1500. Det här är alltså samlarobjekt. Det här var någonting helt annat. Det här visste jag inte ens fanns. Det var när jag kom hit och berättade. Det är alltså Jeff Hamilton, den jävla känd designer som har gjort de här jackorna. Det här är verkligen limited. Det finns inte många av de här. Alltså jag kommer ju aldrig kunna ha på mig den här. Alltså jag kommer aldrig kunna ha på mig den här. Alltså, ska jag på mig jacka för 17 lax? Alltså, det är ingen idé. Den kommer ju stiga i värde. You also get free bags. So you want a backpack, duffel bag. Jeremy, I can get one too. You guys choose duffel bag, backpack. Like from UFC section or whatever from the store. It's in a fest, I can show you both. Du ser, det ingår fett med grejer. Fan, påsar och lappar och fan ska med lapparna till. Men alltså, hur fet? Det är skitfet. Den är fet alltså. Den är fet, det är ingen snack om saken alltså. Här får man lite andra grejer som följer med. Så so both of them, no? Or one of them? Yeah, no, you both can shoot, for sure. Lyssna, för $1,500 vill jag ha halva butiken. Alltså. Oh yeah, it's awesome. Här, kolla. What do you mean, what do I want? Which one do you want? Which one do you want? Get one too. Do I get one too? Yeah. Apart from this or what? So he can choose from these two, yeah. And I can choose from these two also. Yeah. Ah, okay. Okay, this time do. Maybe give it up, Bruce. This one. Yeah, backpack. Yeah. Once you go, Bruce, I grabbed this before I said, oh, I grabbed this to me. So nu vet ni i alla fall. Så får man den här signad och lite speciella människor och så vidare. Man samlar på sig genom åren. Men ni fattar ju att jag måste ju hitta den som jag faktiskt ville ha. Den som kostar $140, $170. För den kan jag då ha på mig. Den här kan jag inte ha på mig, mannen. Jag kan inte ha på mig den här. Jag har ingen aning om den där fucking, vem det är, Jeff Hamilton. Jag måste googla, jag kan ingenting. Vem fan det är. So I'm retarded, but Jeff Hamilton, I guess he's like American famous designer for some type of... He's also made the infamous three-peat Kobe jacket that he wore with the trophy and the Michael Jordan one. So we actually only made 10 of these. Okay. So you 10 of, I mean totally or every size? No. Totally 10 of these. Okay. Russia. Den är värd pengarna, jag skiter i, alltså knulla systemet. Kolla, du har 100-ringen, du har 200-ringen. Och sen 300-ringen på ryggen. Det här är originalloggan, första från början. Den, och det här är hans jävla böglogga, jag vet inte. Så bra, jag ska köpa ett plagg igen, som jag aldrig kommer att använda någonsin igen. Herregud, alltså. Jag fattar ingenting. Spontanköparnas idiot, eller jag. Ni vet alla idiotköp jag gör, men alltså totalt $1,625. Herregud.
för ett plagg som jag inte kommer bära någonsin i mitt liv typ. Eller när jag sitter där och kollar på tv. För herregud, frugan kommer döda mig. Förlåt älskling. Men jag var tvungen. Jag blev hotad till livet. Vad ska jag säga liksom? Det var ju faktiskt inte jag. Nu ska vi fira det här genom att äta på Cheesecake Factory, tänkte jag. Vi hörs snart. Jag måste smälta det här. Puss och kram. 12 seconds later. You're in here, motherfucker. UFC. No one's in here. Kolla vad du kostar. 95. Ja. Knas eller? Bror. Vadå, hade du köpt en sån eller? Alltså jag är inte så mycket för UFC merch. Ja, sjukt. Jag klippte den brorsan. Är jag dum i huvudet eller? Bror. Vad gör du? Ja, du är dum i huvudet. Nej, det blir väl det. Så här är de resten. Vet du hur många det finns i världen? 10 stycken. This was a jack that was talking about this one. This is the 3 feet that he made for the Bulls. Oh, that's the other one. That's the other one, yeah. So we saw the Kobe one already. So that's the MJ one for 6,000. Ah, 6,000? Yeah. Kostar 6,000. Dollar. Ska jag klippa den också? Ja, brorsan. Alltså, varför vill man gå runt med det? Det är det, jag fattar inte. Jag kommer aldrig kunna på mig. Nej, jag kommer hänga. Jo, men det där är fett. Det där är, det är något som har hänt. Men varför skulle vi ha det här i... Bullsmurs. How long ago did you make this one? I mean, say he made it in 2013 or 2012. Yeah, so it's hanging here? I mean... Oh. This is the second one, yeah. So the original one, Michael Jordan still has. But this is the second one that he made. So he made a dupe. Why didn't anybody buy it? I mean, it's like maybe collectors or whatever. Yeah, I feel like you gotta wait for the right person. You gotta be a Bulls fan for sure. But everything is like Jeff Hamilton yeah, stuff. Yeah, all these ones right here are Jeff Hamilton. Okay. Yeah. And then I got Averx too. Yeah. We're gonna do black as well. But is this the only culture beat shop? This is the only one in the United States. All the other cultures are in Australia. This is the only one. That's seven in Australia. Okay, so there's only one beat shop in the States. Yeah, in the States, yeah. Okay, they're in the boutique. That's where they want to share. They want their Foot Locker. To be honest, I didn't even know this. Yeah, that's why I had to tell you. Culture Kings. I never heard of it. I thought it was like Foot Locker. It's everywhere. Yeah. Now we're just... We're special here. I understand it. It's the only shop. Yeah, literally. And on this side, that's more like... That's so, wise. One of one. One of one still. One glows in the dark. It's like a bomber. Yeah. So, is that more? That's like... That's Arjen House jacket. So this is a real, this is real leather jacket. Okay. Yep. Jag bara klippte den direkt. Hand stitched in the name. That's almost... Vad fan är det? Vad är det? Jag har ingen aning. Is that from that movie, right? Yeah, it's from I don't Sinister know. Sinister or something. Oh, you know, it's a horror movie, yeah. But oh, fucking Shining. Yeah, The Shining. There you go. Yes, it's something with an S. Yeah, it's Shining. Shining. Yeah. So if somebody gets this one, a real Bulls fan will probably want to buy. You and Michael Jordan has it. Yep. So that's so strange that nobody has like bought it, you know, because it's you and fucking Michael Jordan. Yeah. Has it, you know. Yeah, it's not the same exact one he has, but it's the one. I mean, yeah, it's two of them, like, and that's it. Yeah, that's nice. It's so the jacket from the infamous picture. Yeah, man. Yeah. Hold on. Let me see. Yeah, that's the one. Fuck, kolla på det här filmen här. Kör på det. Yeah, I'll show you the Kobe one. Nice. So there is two of, I mean, there was two, of course. And then the Kobe one, when he was playing for Lakers, Miami? Yeah, when you paid for the Lakers. Yeah, when he was holding the trophy in the locker room. Yeah, exactly. So we had sold that one last year in, I want to say December. Mm. How many of those? There was only two, so now whoever got the second one can low-key resell it and get some money off of it. Shit, yeah. You sold six, one to my friends, so this is five. Yeah. And then Dana White in the whole one. Yeah. In the whole world? Alltså bro, den här investeringen rakt av. Alltså rakt av. Alltså ingen snack om saken.
Där får du pengarna tillbaka så här. Så jag menar, yeah, yeah, it's sick. It's like almost an hour about it by now. Just because, for real. It's crazy. It's on viral. Huh? Viral? Oh, it's medium. It's maybe. Medium. It's really maybe crazy it's that there's only two examples. Yeah, yeah. I think it's a big medium. I'm not gonna stretch that. Yeah. Oh, this one. Do you have the Michael? Måste jag bilda? Det måste vi ha med, ja. Yeah, it's good. Yeah, it's good. Yeah, man. But it's like, I mean, it's... The fuck it's heavy. Yeah, it's big, man. It's big. Medium, yeah, it's big. It's big on you, bro. This can be medium. But it's basketball jacket. They are big, yeah, long size, you know. Yeah. The Europeans, we like them short and fucking... Like a boxy build. Yeah. We got a mirror right here, boxy. Back. Asså, bror, jag kan köpa den här också. Så skojar jag med mig. Everything's made, it's too quick for you. Yeah. You stop it, I'm gonna buy this thing also. Bror, förstår du, brorsan? Det är två stycken i världen. Det är jag och Michael Jordan, brorsan. Fattar du oss? Släppa ner den här jackan. With the mullet. But it's why has not body? It's like why has it? What's up? What's strange? Maybe I feel like maybe the price on it. They don't want to drop. It doesn't have to be Vegas. It can be. Yeah. I mean, how long people have money. I mean, the jacket came out and I think he made this one in 2012 or 2013. Is this one? Yeah, 2012, 2013. Yeah, we got this in 2012. Yeah, that's when we opened up. Oh, and before that, before that, Jeff Hamilton had it in his house. Så sick. Alltså det är så sjukt. Herregud. Alltså man, vad är det frågan? All his jackets. What? A closet full of all his jackets. The thing is, I didn't know anything about this. I told my friend yesterday, I'm looking for that fucking greatest whatever jacket. The $120 jacket. Sorry? It was like $120, right? Yeah, $170 or whatever. That went for $150. And he was walking around yesterday after the that is a mean jacket. The other day, like, grabbing people, like, you want to sell it? Yeah, I was walking around. The one I wanted. And asking for. What is that? Two XL? No, XL. XL. Easy, man. Easy. Yeah, so, snurra. Där är min nya jacka där. Schmackattack. Vad är det? Det här är min jacka som jag betalar onödigt mycket pengar för. Men, what the fuck cares, alltså. Du har alla gamla loggarna. Schmack. Du har UFC 100, UFC 200 loggarna. Old school loggan, den, UFC, establish. Och så har du såklart på insidan, you have, where is he, Jeff Hamilton. Yeah. Autograf och signat. Hur står du? Så, ja, har jag min jacka alltså. Vilken jävla butik. Jag har spenderat alldeles för mycket pengar i butiken. Jackan, jag köpte slitin och köpte t-shirt, byxor, tröja och ett till par byxor och tröja som jag ska ge bort. Det ligger över $2,000 i alla fall i den här butiken nu. Så långt har vi kommit. Okej, jag skulle bara in efter vi gjorde sista den där recapen och jag bara shit. Jag skulle bara gå in och kolla de här t-shirtarna och de här byxorna. Så kom jag fram till mig och bara, hey man, do you wanna see? We have a special room like for special guests, celebrities and grejer. Jag bara, jag fattar, jag bara, okej, vi går upp och kollar. Och så kommer vi in till det jävla rummet. Alltså vilka grejer de hade. Den där Michael Jordan tröjan alltså, jackan. Det var faktiskt häftigt alltså. $6,000 och då har du och Jordan alltså. Fattar ni den alltså? Och Kobe hade scen och den ena hade en massa spel. Ja, ni såg jag. Alltså, jag blev imponerad, det var faktiskt häftigt. Ingen annan jävla Jeff Malone. Ja, amerikanerna verkar ju veta exakt vad och hur det där är. Alltså ingen skulle gå ut med den där i Sverige eller någon annanstans. Vi skulle bara, what? Min resa på att hitta en svart jacka från 300 för $170-140 vad den gick på. Det blev till slut en jacka för mycket, mycket mer pengar vad den skulle. Det kan inte på med den här alltså. Ja, om det inte kommer ut ett avsnitt om några dagar igen, då är det för att någon där hemma har dödat mig. Nu blir det fucking mat. Hungrig. Bara käka frukost idag, det är en skandal. I always forget what I'm eating here, I always forget. Some specialties. Make a few things out of lemon sauce.
Okay, fuck it. Let's take a parmesan herb crusted chicken. And one pasta fettuccine alfredo. And can we get it like a macaroni and cheese? Also? Yeah. So the best of mod. Food is ordered. Then later we're gonna take it. Cheesecakes. Chicken, parmigiano, non ti fanno dubbio, ma ti puoi dire che tu, che sei un po' dai. Udo, come beata alta. Udo, attivi, 10.000 calorie. La mia vita, vi puoi dire che sono state 10.000 calorie. Buone a me, frusta, sciavi. O macaroni in cheese, come lo sai. Oh, è grande botta. Questo. Libri, cheesecake is my mother. Let's take one Godiva. Godiva cheesecake, 1400 calorie, här kommer en räknare. Mango key lime, 1300 calorie. Banana cream cheesecake, 1250 calorie. One tiramisu, 1270 calorie. And something with ice cream, bro. Hot fudge sundae, or maybe Godiva chocolate brownie sundae. Which one is sundae? Fuck it, let's take sundae. Hot. 1250 calorie. Yeah. Let's take the chocolate brownie sundae showdown. So cheesecake, hot fudge sundae, Godiva cheesecake, banana cream cheesecake, and a mango pie. And milkshake Oreo, 1630 calorie. You want another diet at all? He has moon. Thank you. And ni som var ute på Cheesecake Factory, ni vet att alltså bitarna, bro. Alltså en bit är som 7 svenska bitar. Paj. Alltså du kommer att få hjärtattack. Banana cream cheesecake. Yeah, just... Okay, period. Yeah, sorry. We're gonna just... Okay, tiramisu. Thank you. Tiramisu, good. Det kommer alltså typ fyra till så soffor. Först jag kollar på den här, ice cold baby. Nu kommer det mer, kolla här. Kolla min brownie. This is for the sundae. Oh, great. Mango key lime. Mango key lime. Godiva. Oh. Thank you. 4, 5, 6. This is it, right? Mammas bullar här alltså, hade du den här milkshaken? Bara den hade 2000 kalorier nästan! 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 säger vi, lägger till 2000. För alla var alltså 1 och 3, 1 och 4, 1 och... Det är nästan 10.000 kalorier av bordet alltså. Tror du att allting försvinner eller? Jag har ingen aning vad tävlingen ska vara. Men in och gissa, skriv, gissa. Ni som har rätt, ni får vinna pengar, så. Tiramisu är något jag alltid beställer. Alltså... Ja. Men där kommer jag inte ens kanske smaka. Mango älskar jag, men lime och sånt är inte min grej. Det här är Godiva, brorsan. Godiva. Bara choklad. Alltså, seriöst. Alltså, banan. Jag var tvungen att ta banan. Banan cheesecake alltså. Chiquita banana, rakt av. Och där, det är glass och massa brownies och grejer där i. Sunday, det är brownies och choklad, vad är det? Vi ser det med brownies här, eller? Men det är bara choklad och grädde. Eller med glass och grädde. Inga problem om det bara är glass. Jag är tvärnöjd om det bara är glass. Nu är det knas alltså. Trycket är att äta väldigt fort. Det vill säga, skyffla i det fort som fan. Och så hinner du inte känna att du vill dö. Så fort man börjar må bättre, då är det bara att börja igen. Jag gjorde en uppstötning, den kom ut. Då man bara,
Om du vill glömma det, så tricket är att blanda lite grädde, eller vad säger jag, choklad, liksom brownie, cheesecake och grädde. Och chokladen som är mäktig som tor späds ut med lite grädde. Och det är inte så att det är brist på grädde. Alltså, förstår du? Liksom... Alltså, vad är det för jävla gräddskopa? Alltså, jag beställer en glass och flytande glass. Återigen, för att späda ut. Det är som fan light. Det där var gott. Jag undrar vad de tror nu om också. Det här var gott. På riktigt, kolla på det. Du kanske ser det äckligt ut. Runt klockan, det är lugnt. Men det är inte äckligt. Det här är väldigt smart. Därför man beställer alltid en milkshake och glass när man ska ha cheesecake. För cheesen kan bli lite så trög och seg och torr. Då löser man det bara. Jag har så stora oreobitar. Du kan inte skölja med vatten, det är inte fräscht. Måste skölja ner med mer myggkött. Du kan ju inte ha en jävla bögbild i bakgrunden, mannen. Du får ju hitta något finare. Vad är det? Alltså, vad är det där? Jag får inte vända om. Kolla nu. Du är typ... Det går inte. Jag är mätt. Jag kan inte andas. 10 000 kronor, vi fick ge oss... 7000 kalorier. Jag fick givet 2,50. 2,50. Alltså, extremt mätt. Jag kan inte andas alltså. Tillbaka till det väl en av våra grejer som vi har shoppat. Nu ska vi ner och gamla. Det är dags att vinna tillbaka pengarna från den jackan. Kostar mig 20 lax. Tror vi vinner tillbaka pengarna ikväll eller? Tror vi vinner tillbaka pengarna? Hoppas. Då har vi lite att förlora innan vi börjar vinna igen. Och sen blir det godnatt. Alltså här är klockan exakt 11:15 och hemma i Sverige är det 9 på morgonen nu. Så vi ska lägga oss. Nej, vi ska ner gamla, sen ska vi lägga oss. Fan. Men ses imorgon. Sockerkickens mamma. Okay, next game, The Mask. You know that I love movies. I love Jim Carrey, as you probably do. Let's play for $100 for a little more bet size. We hope that it's gonna give us a good bonus. If it gives us a good bonus, it's gonna be a good win. That win I'm gonna give to you. So guess in the comment field how many X's that bonus is gonna be. The one that comes the closest, you're gonna get the win. Can't break the scene if you don't have the green. Yeah, don't have the greens, brother.